I år är det 100 år sedan Ingmar Bergman föddes och det har föranlett publiceringen av ett antal böcker om regissören såväl i Sverige som utomlands. Den bästa och mest sammansatta bilden av Ingmar Bergman, den förmedlar han faktiskt själv i tre praktvolymer som Norstedts nu har givit ut lagom till jubileumsåret. Memoarboken Laterna Magica, artiklar, essäer och föredrag och arbetsdagboken 1955-1974. Och var är det då mest passande att recensera dem om inte här, vid Hammars, Bergmans vackra hem på Fårö. Hit till Fårö kom Bergman första gången 1960 på jakt efter en inspelningsplats till Så som i en spegel. Han såg den framför sig. Den låg på Orkneyöarna, hade en stenig strand, ett hus och en trädgård med äppelträd. Filmbolaget stegrade sig vid brotta tanken på kostnaderna och skickade Bergman till Fårö. Hur det gick beskriver Ingmar Bergman så här i Laterna Magica som kom ut första gången 1987. Det gamla huset skulle ligga i en liten trädgård med åldriga äppelträd. Vi fann trädgården, huset kunde vi bygga. Där skulle vara en stenig strand. Vi fann en stenig strand som vände sig mot evigheten. Taxin tog oss slutligen till raukarna på öns nordsida. Vi stod lutade mot stormen och stirrade oss tårögda på dessa hemlighetsfulla gudabilder som höjde sina tunga pannor mot bränningarna och den mörknande horisonten. Egentligen vet jag inte vad som hände. Om man vill vara högtidlig kan man säga att jag funnit mitt landskap, mitt verkliga hem. Vill man vara lustig kan man tala om kärlek vid första ögonkastet. I Laterna Magica berättar Bergman målande och detaljrikt om möten och händelser som har präglat honom under livets gång. Är han då en sannfärdig återgivare av sitt liv? Ja, han har förändrat en hel del fakta. Inte nödvändigtvis för att framställa sig själv i bättre dagar, utan mer för att förbättra berättelsen. Göra den lite starkare, lite mer dramatisk, bättra på kontrasterna mellan ljus och mörker. Och det är han faktiskt den första att påpeka alldeles själv. Det är en fröjd att läsa Bergman för hans språk, sättet att måla fram scener och det avväpnande direkta personliga tilltalet. Att Bergman var minst lika bra som författare som regissör, det visar även de övriga två volymerna som Norstedts nu har givit ut. I artiklar, essäer och föredrag så möter läsaren den borne essäisten Bergman. Han som med lätt hand skriver filosofiska analyser av de mest skilda ämnen. Allra intressantast är det när han skriver om sin syn på film- och teaterarbete och verkligen vinnlägger sig om att läsaren ska förstå honom och hans drivkrafter. I de texterna så finns det inte ett uns av koketterande, bara en vilja att förmedla vad som kan göra en skapande människa besatt av att förverkliga en vision. Arbetsdagboken 1955-74, det är ett urval av de anteckningar Bergman har gjort under ett helt yrkesliv i 60 spiralblock. Det är en fascinerande blandning av små dagboksanteckningar, dialogfragment och andra textutkast. Här blandas ängslan över den egna oförmågan med irritation på odisciplinerade skådespelare och den stilla lyckan att vara på Fårö. Sammantagna så ger de här volymerna en livfull bild av en intellektuellt rörlig person som med stor humor och nyfikenhet, ibland även med obarmhärtig klarsyn, ser såväl på sig själv som på omvärlden. Filmen, teatern och litteraturen, det är sätt som han lägger världen till rätta på. Först där på filmduken, på scenen och i orden så blir allt som han med sitt stora kontrollbehov verkligen vill ha det och aldrig får till i verkliga livet. I de tre volymerna så drar en mängd olika människor förbi, men Fårö består.
Det var hit han drog sig tillbaka för att få vara i fred och arbeta. Här har idéer till många av hans filmer och teateruppsättningar fötts under promenader längs den steniga stranden. Det var här han levde de sista åren av sitt liv, omgiven av lojala fårebor som vägrade att berätta för nyfikna var regissören bodde eller diskutera hans hälsotillstånd. Idag organiserar stiftelsen Bergmangårdarna stipendievistelse för konstnärer, forskare och journalister i Ingmar Bergmans 4 fastigheter på Fårö. Bergmans önskan det var ju att husen efter hans död skulle bli en sorts mötesplatser för konstnärer, forskare och journalister. En önskan som dottern Linn Ullman kämpade för att förverkliga. Och när den svenska staten visade sig ointresserad, då köpte den norske IT-miljardären Hans Gude Gudesen fastigheterna med inventarier och allt och överlät bruksrätten till stiftelsen Bergmangårdarna. Det är en mecenatsgärning av stora mått som möjliggör att Bergmanmiljöerna bibehålls i sitt ursprungliga skick, precis som de beskrivs i de här 3 böckerna.